vi får köra med båten. Ja, det är möjligt. Ja. Nej, han blöder, men han kan som sagt ha typ brutit av benet. Det gör att han inte tar av sig, man måste bara strömma det. Han skulle börja med en fisk. Han kanske är skethungrig. Ja, han måste ju kunna gå lite. Han har det på rakt fram också. Det måste säga att han har fingrar, det är rätt coolt. Fattas med kameran. Åh, jag ser skönt det.